God kväll, mitt namn är David Norén. Till vardags så är jag pastor, föreståndare i Ekumenia kyrkan i Floda. Tillsammans med er alla har jag fått förmånen att läsa ett Guds ord och be tillsammans med er ikväll. I kyrkan här i Floda så har vi bestämt att vi vill läsa Apostlagärningarna ända fram till första advent. Den här veckan efter pingst, så har vi valt att läsa kapitel 3. Där möter vi en berättelse om en man som levde i stor hopplöshet. Det står så här: Petrus och Johannes gick upp till templet vid tiden för eftermiddagsbönen. Då bars det dit en man som varit lam från födseln och som man varje dag brukade sätta vid ingången, kallad Sköna porten, så att han kunde tigga av dem som besökte templet. När han nu fick se Petrus och Johannes på väg in, bad han om en allmosa. De fäste blicken på honom och Petrus sade: se på oss. Mannen såg spänt på dem och väntade sig att få något av dem. Men Petrus, han sade: silver och guld har jag inte, men vad jag har, det ger jag. I Nazaren Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Så grep han honom i högra handen och reste honom upp. Och med ens fick mannen stadga i fötter och vrister. Och med ett språng var han på fötterna och började gå. Vad är egentligen hemligheten med den här texten? Jo, jag tänker att Petrus, han visste vad han hade fått. Han visste vad han hade tillgång till. Han visste att vilken makt det fanns i Jesu Kristi namn. Och att han hade rätt att bruka den makten. Och utifrån den kunskapen, den här uppenbarelsen, ber han i Jesu Kristi namn: stig upp och gå. En till synes väldigt kort bön. Varpå undret sker och den hopplöse snart börjar hoppa av glädje. Snart blir uppståndelsen stor och då kliver han fram och förklarar. Och säger han så här: genom tron på hans namn har detta namnet gett styrka åt mannen som ni ser här och som ni känner. Den tro som kommer genom detta namn har gett honom full hälsa i alla er åsyn. Och Paulus, han är inne på samma tanke i Filipperbrevet. Där säger han så här: när Jesus till det yttre hade blivit människa, gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden. Döden på ett kors. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla namn. Så glöm inte det när du ber. Glöm inte vem som står vid din sida och verkar genom dig med sin kraft. För då kan tron, auktoriteten, öka och växa när vi ber i Jesu Kristi namn. På samma sätt som polismannen kan säga, men till synes självklar tillit, stopp i lagens namn. För han vet vilka befogenheter. På samma sätt har vi befogenheten att be i det största namnet av alla, i Jesu Kristi namn. Och låt oss nu göra det. Låt oss be i Jesu namn för vårt land. Vi ber. Jesus, vi tackar dig för den här kvällen. Vi tackar dig att vi får be tillsammans. Tack att du möter oss där vi är, var än vi nu befinner oss. Vi ber för vårt land i Jesu namn. Vi ber för människor som är sjuka. Vi ber att du ska gripa in med din makt i deras liv i Jesu namn. Vi ber för människor som är ensamma. Vi ber om gemenskap och glädje. Vi ber för människor som lider av psykisk ohälsa, av inre mörker. Vi ber att du skulle komma med ditt ljus, med hopp och glädje i Jesu namn. Tack att vi också får be för nya svenskar som har kommit till vårt land. Vi ber att de skulle få känna att de är inneslutna och älskade. Vi ber att många av dem skulle få möta levande Gud i Jesus Kristus. Vi ber för regering och riksdag, för statsminister och riksdagsledamöter som leder vårt land. Signa dem med din vishet, med dina eviga sanningar. Vi ber också för alla kyrkor, församlingar och samfund. Vi ber att du skulle tända våra hjärtan för din vilja,
för Guds rike på vår jord, för evangelisation och mission. Vi ber om många kyrkor och församlingar som skulle få uppleva en stark förnyelse och tillväxt. Nu har du möjlighet att nämna dina tysta böner. Låt oss också be Fader vår tillsammans. Fader vår, du som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är, och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Till riket är ditt, makten är din och härligheten i evighet. Amen. Ta också emot Herrens välsignelse till slut. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig. Faderns, i Sonens.